behov, förstår ni. Jag var ute och gick här igår kväll, en promenad. På kvällen, det var tyst och fint som fan. Så tyckte jag mig se någonting i ögonvrån. Jag vände mig försiktigt åt sidan. Då ser jag på himlen någonting som blinkar oregelbundet så här. Det kunde blinka hur fan som helst. Så tyckte jag hörde något svagt suckande bakom mig. Bakom ryggen på mig. Det är en ubåt, förstår ni, som blinkar. Och det är inte bara något oregelbundet blinkande. Det är ett mossealfabet. Han vill säga mig någonting. Och som tur är så har jag gått kurs i mosse. Och då sa de: har du knullat din ubåt någon gång, pojkjävel? Jävlar vad jag åkte den kvällen. Aldrig flygit så mycket ubåt i hela mitt liv. Jag var ju inne på Statoil häromdagen. Inget märkvärdigt. Jag skulle ju köpa en grillad korv bara. Jag var lite hungrig faktiskt. Du skulle ha senare på. Ja, det är väl fan. Det tror väl jag vred av näsan på den jävlen. Sen tog jag han över disk och sen satt jag på honom. Och det var inte märkvärdigt. Han gick inte på en hel vecka sen. Han har nog inte gått sen dess förut. Jag såg han på äldreboende förresten. Han tackade aldrig. Han kan inte prata nämligen. Han blev omhändertagen. Eller jag blev omhändertagen. Jag har suttit i... Jag vet inte. Jag har inte sett han sen dess. Han är inte kvar, tror jag, på jord... Jag spräckte ju hans... Ja, ABC. Det finns i mina baktankar. Så sjöng jag för han då. Och då låg... Han låg inte... Han finns inte ens. Jag vet inte var i helvete han tog vägen. Jag åkte in till stan häromdagen. Skulle köpa mig lite nytt underställ. Ska åka skidor, vaska till Sälen med ett par kompisar, va? Så jag gick in i en butik där. Och sen var det någon som kom och: hur är det med dig? Och hojtade till, va? Så jag blev skiträdd för fan. Höll på att skita på mig där inne. Det var retfullt värre, va? Då var det Marcus, en gammal klasspolare. Eller en klassidiot kan man säga. Man var alltid taskig, va? Stark kille var det, vet du. Och skulle alltid bryta arm med folk. Och helst med mig, va? Om han bröt ner en, va? Slå ner näven i bordet varenda gång. Så man är precis för stöd. Ser ut som ett jävla skeppsbrott. Hela jävla knogpartiet är ju precis jävla omröt, va. Men han kom och var så jävla trevlig och frågade hur det var och liksom sådär, va. Så att jag sa: vad fan, vad du håller på att kladda, sluta upp, va. Så jag tog tag och bröt av armjäveln på honom. Så till Marcus då: du har väl aldrig varit trevlig mot mig innan. Så jag tog tag i armen och släppte bort den, va. Sen knäckte jag av den jäveln på han. Jävlar vad han skrek, förstår du. Men jag sa: helvete, vad är det väl ingenting? Ja, det är väl så mycket klipp i dig, så vad fan, är väl inte någon på tjura för sådana små saker? Snälla någon, sa jag. Ja, jag bokade ju fredagen med mina gamla polare. Min fru åkte ju hemifrån då några timmar, va? Så jag var själva med mina kompisar då. Det var ju Kalle, Jörgen och Stefan. Det är ju bastuföreningen som vi har träffats igenom då. Så kommer de hem där och sliter upp sin systempåse med massa sprit och skit. Och jag sliter fram kuken då, va? Jag tänker att nu blir det åka av. Det var ju bara det att de har ju de gillar ju inte kuk. Så att det var ju konstigt. Jag vet inte riktigt. Jag slängde ut dem allihop. Vi ses inte numera, utan nu har de flyttat till Irak. Sen kom ju min fru hem faktiskt. Det var ju trevligt. Jag tänkte jag skulle få mig ett fredagsligg då, för det var inte meningen jag skulle dra fram kuken, men det blev ju spontanitet. För fan, jag menar, det är inte ofta man känner så att nu jävla åker du ut, inte ruliga jävel. Vi är inte ihop längre. Det blev dunkelt i mitt liv sedan dess. Helt jävla dött nu.